Svankan. Brukar du hänga här mycket? Du måste inte testa en entré bara. Är det bra att ställa på det här? Passagerardörrens vägg. Dörren, vägg, vägg, dörr. Passagerar... Vad heter det? Ja, just det. Du har så rätt, jag kan inte se ut av det. Vet du. Egentligen så är det så att du inte pratar till mig egentligen, utan jag bara tänker att du svarar och att jag vet vad svaret är. Men eftersom jag inte vet vad svaret är på riktigt så säger jag ju det inte. Det är ganska bra. Vet du det? Vill du intervjua mig? Nej. Plötsligt en dag blev han så förbytt. Han blev kall och frånvarande. Han såg bara här med. Men tända kärnorna. Och vem är ni då? Han är en bebiga människa. Kom hit till Raseborg på det här ja. Vad gör vi här? Just det, det är ju det som är den stora frågan här i livet alltid. Var det någon du ville veta? Alltså jag vill ju nog veta vad ni gör här också. Nu är ju den där Demetrius. Det är det. Demetrius? Demetrius. Ja. Den snygga. Den vackra. Den sköna alltså, Demetrius. Egentligen är jag ju känd som den snygga. Men nu ser ju på mig att jag är ändå ganska attraktiv. Han är ju otroligt hot. Tilltalande, ja, ja. Skulle jag säga. Ja, tilltalande. Är det. Ordet var ordet. Ni får öppna upp er helt utan min hjälp. Klara er på egen hand där. Hej då. Okej. Hej! Vi har ju de där nya superstjärnorna och så har vi gamla typer som är ganska roliga. Men vi har ju såna här nya typer som inte är superstjärnor men som är lika roliga som de gamla nästan åtminstone. Så de borde man ju ännu höra vad de har för åsikter. Du vill bara köra igenom det. Ska köra igenom det så att ni... Just det. Jag har sett honom på de här filmgrejerna, liksom, ja. Trailerna där, men är han ens med i Pet? Jag tror jag... Hej! Ja! Hej! Ja. Ja. Det är ni som är de här stora stjärnorna. Mm. Ja, det är vi. Det är ni, ja. Ja. Det är ni som är liksom de här... Det finns liksom de här nya som är liksom helt okej att sjunga och sådär. Ja. Så finns det några gamla som är lite roliga ibland. Men ni är liksom både och ni. Ja, både gamla och roliga. Hur har ni hamnat här? Alltså, jag tog kaffe så satt jag ner mig. Ja, någon gång var det du som körde oss hit. Mm. Ja. Det ångrar jag redan. Ja, jag med. Ja, det är roligt. High five. Ja, visst. Allting är jättekul här. Jättekul. Ja, speciellt med dig. Med. Visst är det det. Ja. Jätteroligt. Slå inte min kompis. Ja, vem är Hermia? Ja, vem är hon? Hon är en rik barondotter. Jag ska då ärva henne. Nej, han ska då alltså inte ärva mig. Men jag borde ärva henne. För att ingen äger mig. Du äger ingenting. Och det här då det ligger i det här. Ja. Jag vill alltså inte gifta mig med honom. Demetrius då, den vackra. Nej, jag vill alltså inte gifta mig. Det vill jag inte. Nej. Men... Jag vill gifta mig med Melisander. Jag vill gifta mig med pengar. Får man peka? Man får peka. Här, Lysander. Men det är ingen viktigt att peka. Men han sitter där. Jag tycker inte om Lysander. Ja. Nej, för att han är snygg. Han är snygg? Han är liksom snyggare än dig. En finn. Och som skriver patetiska slagar som han sjunger utanför hennes fönster. På ett språk som ingen människa orkar höra på. Hör du, vill du komma och ställa fler frågor? Har ni pratat färdigt nu menar ni? Ja. Men du får nog ställa liksom... Ställa några andra frågor. Ställa andra frågor om... Vad är meningen med livet? Oj då. Kärlek. Okej, och du då?
Pengar. Pengar. Kärlek kommer i andra hand. Det fixar vi sen med tusse. Men alltså det riktiga svaret på frågan är opinions. Opinions. Det är det. Det är de som är meningen med livet liksom. Ja. Åtminstone meningen med pjäsen ska jag säga. Ja. Alla andra pjäser också. Det, om man tittar på den så märker man att allting kretsar runt oss. Helt enkelt. Ja. Ja. Vi har det problemet att vi skälar hela tiden rampljuset. Det är ju det ju. Att liksom, det finns den här andra, vad heter han? Han har någon blåklädd och så här, som låtsas vara kung, men han vet ju ingenting. Han heter någonting med opinions. Ja, han har någonting med opinions ju. Att han har liksom stulit sitt namn från er. Ja. Han är bara i vägen när vi går någonstans. Ja, just det. Och sen alltid så kommer en annan som ropar va, när ni går framför honom. Ja, exakt. Det är någon svensk typ. Någon svensk typ. Han brukar alltid skrika på oss. Jag vet inte vad han gör här. Ja. Han är liksom, på något sätt så är han alltid här på träningarna. Ja. Liksom, så man ska bo här i närheten liksom, och bara liksom vi har kommit på. Han liksom är på varje repetition riktigt. Ja, alltså ja. Hela tiden är han här. Är det rätt? Vi har den här smällen som kommer. Kan inte ni gå härifrån? Ifrån det att ni knuffar undan. Vill ni ta det här bara med den? Kommer. Grabbar, kommer ni hit? Ska ni bli undanknuffade? Är det kanske han som lagar kaffe till oss? Då är han gör en viktig roll att då har han rätt att ropa så där om han lagar kaffe ändå. Nu håller han på att krångla någonting där med den här träden. Titta, nu håller han på att ropa åt andra människor också. Ja. Hörrni, ska vi gå bort hit bort till bandet? Men berätta lite. Berätta lite? Om mig. Vem är du? Om ditt liv. Jag heter Lysander. Jag har haft motorcykel i 2 år. Just det. Jag har kört den. Ragga brudar. Och nu raggar jag upp den här. Hottingen här. Jag, det är alltså jag. Lägg upp henne. Vi har varit kär hur länge nu? Vad blir det nu? 2 veckor. Allt mer. Nej, det blir nog 2 månader. Va? Något sånt. Ungefär. 2 månader och 3 dagar. Då är man hemskt kär. Ja, och 3 timmar. Ja. Så sånt. Och det är jättekul. Och vi är så faktiskt kära. Och så är det. Bra att ha dig igen nu. Ja. Hur länge ska ni hålla på? Jag har sprungit här fram och tillbaka flera gånger. Ja. Du var där. Ja. Du var bara där. Alla har ju varit ja, så det är sånt. Men vad vi kan lära oss av det här kan ni fråga oss. Ja. Och svaret på den frågan är att Element Life. Ja. 50-60! Ja! Yeah! Jag har inte sagt det. Men det här var bara ett övning så jag är beredd. Jag sätter igång nu bara. Vill få dem att tala med mig. Vill bli det blir nog bra det här. Vill berätta min story för dig. Vill bli intervjuvan. Varför får jag aldrig vara med? Var är Obbe? Obbe! Obbe!